Hejsan och välkomna till Starfighter Spelar. Ni som följer den här videoserien vet att förra gången tittade jag på Sonic Iron Storm Fatal Attack, som var ett bra nybörjar shoot-em-up av typen gratis. Nu finns det säkert några frälsta själar där ute som vansinnigt skriker efter ett mer fullfjädrat shoot-em-up. Så nu när de har fått blodad tand men fortfarande har tomma plånböcker, så gäller det att försöka hitta shoot-em-up som innehåller det mesta som vilket fullprisspel från Cave som helst gör, men som är helt gratis. Och då tänker jag att det är bäst att börja i den änden som jag känner mig mest bekväm med, och det är Bullet Hells. Vanligtvis är det färgglada skott i fina mönster och massor av bling-bling att samla och ösig musik och allt det där. Två exempel dök upp direkt i mitt huvud, och lyckligtvis hade jag till och med båda redan installerade på datorn, så det är bara att köra. Och de spel jag tänkt lyfta fram i den här videon heter Eden's Aegis. Jag kan inte uttala det. Aegis. Eden's Aegis. Och Bluish Resurrection. Som jag redan efter kallar för Eden och Blue istället, för jag åker liksom inte. De är så snarlika att de fick plats på en och samma video utan att jag skäms. Så here we go. Om vi börjar med Eden då. Här finns det mesta som vi kan komma att förvänta oss av den här typen av spel. Multiplicerande poängräkning, chaining, alltså att döda fiender konstant utan för mycket tid emellan. Och så fenomenet där både karaktären och skotten har en minimal hitbox. Vilket alltså betyder att vi kan ta oss förbi till synes omöjliga svallvågor av skott utan att bli träffade. Hitboxen på karaktären representeras av en liten prick på ryggen som blir synlig när spelaren fokuserar sin skottsalva. Det vill säga håller inne skjutknappen istället för att trycka på den kontinuerligt. Och det är nästa grej som blir väldigt vanlig inom Bullet Hells, att spelarens egna skott blir lite starkare när skjutknappen hålls inne. Ofta med uppoffringen då att karaktären eller farkosten rör sig lite långsammare på skärmen. Något som jag tycker är jättebra i snåriga situationer, för det blir lättare att liksom dodga igenom olika mönster då. Det hjälper med precisionen liksom. Sen har vi det eviga bling-bling-samlandet. Alla fiender som dör ger från sig guldbitar som spelaren kan plocka upp för poäng. Och om fienden dör för att vi skjuter med vår specialattack, så förvandlas även alla skotten på skärmen från den fienden till guldbitar. Och den här specialattacken då är ju helt enkelt bara en annan typ av ammo som är i en annan knapp. Den kan inte ta slut, men den måste laddas upp med jämna mellanrum. Eller att man liksom låter bli den i någon sekund eller två. Sen har vi fakead slowdown. Det är en annan grej som också finns med här. Alltså det vill säga att det ser ut som att spelet inte riktigt orkar hänga med och sakta ner avsevärt. Men detta är sedan länge inprogrammerat som en del av spelmekaniken. Jag minns att bland annat Cave har erkänt att de använder detta trots att maskinerna numera klarar av alla de här spelen utmärkt. Så här är ett bra tillfälle att börja bli bekant med slowdowns och hur det går att utnyttja de här och ta tillvara på det på rätt sätt. Lägger vi där till ett fullkomligt hysteriskt soundtrack och skott som går att byta färg på och liksom tweaka i oändlighet, så har vi helt enkelt rent schmuckgodis. Gratis. Sa jag att det var gratis, för det är det. Och sen så har vi Bluish Resurrection. Det är i mångt och mycket nästan samma spel som Eden. Det som huvudsakligen skiljer dem åt och som gör att jag föredrar Bluish framför Eden är avsaknaden av specialskott och en tydligare laser. Det är mycket enklare att se om jag skjuter skott eller håller inne för en fokuserad attack, för att nu blir det liksom verkligen en laser istället för enskilda skott. Men vad då? Skriker alla. Om det inte finns specialskott, vad händer då? Förvandlas inte fiendeskotten till poäng? Eller? Jo, det gör de. Det händer automatiskt i Bluish istället.
fast bara med de lite större fienderna. Ljudet på skotten och lasern är ganska enerverande, så tips från coachen är att sänka ljudet på effekterna i config till typ 85 eller något. Här återfinns även guard, en funktion som jag inte beskrev när jag visade i den, men det finns ju där också. Och vad det handlar om är att jag har ett visst antal bomber. Och med guard aktiverat så används en bomb när jag blir träffad av ett fiendeskott. Alltså istället för att jag skulle dö då. Så bomberna omvandlas till liv eller sköldar ungefär. Och det är ett stort no-no bland puritaner som menar att det gör saker och ting alldeles för lätt. Och att det är en viktig balansgång att lära sig att varje spelare borde liksom kunna hantera det här. Att när ska jag använda bomben? Är det här riskfyllt? Alltså är belöningen stor nog att jag ska våga riskera? Eller ska vi fega ut med en bomb och sådär? Men jag tycker överlag att bomber används alldeles för lite i såna här spel. Jag var till och med i ett lag en gång som kallade sig för använd bomben. Så det är ju liksom, det är poängjägare som helst sparar på bomberna. Eftersom att varje oanvänd bomb innebär enorma poäng i slutet av varje bana. Hur som helst, guard. Skitbra funktion, men som går att stänga av i options för en mer autentisk arkadupplevelse för den som vill det. Och Blue Wish fick senare en remix som alltså heter Blue Wish Resurrection Plus. Med allehanda små tweaker. Men den känns lite off i jämförelse med vanliga Blue Wish. Så jag undviker faktiskt den. Och båda de här två spelen, som jag säkert nu sagt 5 gånger, är helt gratis. Så, om någon känner sig sugen, så finns länkar i beskrivningen till alla 3 spel, tänkte jag säga. 2 spel plus Bluish Plus då. Tack för att du har tittat på Starfighter-spelare.